Idag är det exakt 2 veckor tills dess att riksdagen röstar om det nya barnfridsbrottet. Och nu är även lagrådsremissen offentlig. Och jag har läst igenom den och tänkte även berätta för er vad det här nya förslaget kommer att innebära i praktiken och vad den stora skillnaden kommer vara från hur det ser ut idag. Vi har också, eller min kollega Vera Lind som är kampanjledare, har också intervjuat 3 stycken partier som kommer att berätta om sin syn på lagen och arbetet mot att säkerställa att varje barn har rätt till ett liv utan våld. Så häng med på detta. Vi har ju en väldigt stark föräldrarätt i Sverige och den ser vi att den behöver ju luckras upp lite grann till förmån för att barnen istället ska få rätten. Vi tycker att det är oerhört viktigt nu att man låter barnen bli rättssubjekt också när de har bevittnat våld. Och man ser och hör och känner den rädslan som man gör som barn såklart när ens förälder kanske blir misshandlad och det inte finns lugn och ro hemma, ingen vrå att gå hem till. Så att det här är oerhört viktigt att man i den här utredningen nu och tillerkänns att det verkligen har skett ett brott mot en som person, som barn. Och jag menar, jag har ju suttit med barn som känner oro i skolan. Man vet, alltså man känner, jag brukar säga det, att barn är som seismologer. Liksom de känner av hela tiden, de lever och det tror jag att vi inte riktigt har förstått. Även våldsutsatta vuxna personer tror jag utvecklar den här förmågan att tyvärr att känna att det ligger i det är något som är på gång. Och att leva med den där oron och skräcken, det är ju det som verkligen berövar barn sin rätt till frihet och eget liv och trygghet och tilltro. Alltså det skadar så många skikt i ett barn och påverkar barn så otroligt mycket på så många olika sätt. Nej, men därför att vi vet att det är så oerhört många barn som far illa, som mår väldigt dåligt och som växer upp i otrygga familjer i ett ganska otryggt samhälle. Och det här vet ju vi politiker om. Vi vet ju om att det är oerhört många som har det för svårt redan när man är barn. Och att barn som växer upp i en tuff miljö blir ju ofta vuxna som inte heller mår så bra och som kanske har svårt att utbilda sig och skaffa ett jobb och en familj och så att man har det lite trassligt hela livet och att det som händer i barndomen är så himla viktigt. Och vad jag särskilt tänker på, jag jobbar ju mycket med frågor som handlar om polisen och rättsväsendet och domstolar och sådär. Och vad jag tänker på att polisen i mycket högre utsträckning, om polisen kommer hem till en familj där det har varit stökigt, att polisen måste genast se barnet. Att polisen måste mycket snabbare identifiera, finns det barn i den här familjen och redan då första stunden sätta in stöd och hjälp. Att kommer en polis som ser ett barn måste det också komma kanske någon från kommunen, en socialsekreterare eller socialarbetare som kommer och hjälper det barnet. För att så funkar det inte idag. Vi har sett att till och med polisen struntar lite i barnet, tänker att men det är pappan som har slagit mamman, men barnet har inte blivit slaget. Men vi vet ju att se sin mamma bli slagen gör lika ont för barnet som det gör för mamman. Och det här är jätteallvarligt. Det som föreslås nu är alltså ett nytt gradindelat brott som kan kallas för barnfridsbrott. Och det kan variera från ringa barnfridsbrott till grovt barnfridsbrott. Och de gärningar som kommer att innefattas är våldshandlingar och sexualbrott. Och även straffbara försök till våld eller sexualbrott. Och straffskalan påverkas av hur allvarligt eller grovt brottet anses vara. Och för ringa, alltså milda barnfridsbrott så är det böter eller fängelse max 6 månader. För vanligt barnfridsbrott så är det fängelse upp till 2 år och för grovt barnfridsbrott så är det fängelse minst 9 månader och max 4 år. Och det föreslås även att den här rätten till brottsskadeersättning som finns idag, att om du som barn har nämnts i förundersökningsprotokollet så kan en vårdnadshavare hjälpa dig att få
brottsskadeersättning från Brottsoffermyndigheten. Den rätten ersätts nu med en rätt till skadestånd. Och det här skadeståndet kommer gärningspersonen som blir dömd att betala ut till dig. Och den särskilda företrädaren för barn som alltså agerar målsägande beträde och förser barnet med information och hjälper barnet till förhör och så vidare. Det ansvaret utökas till att också liksom innefatta att hjälpa barnet att få ut det här skadeståndet. Och de här målen, alltså både det grundmålet, alltså våldshandlingen eller sexualbrottet och barnfridsbrottet kommer att behöva behandlas inom samma rättegång. Men barnfridsbrotten ska behandlas skyndsamt, så det ska utredas och behandlas så snabbt som möjligt. Så det borde enligt utredarna och enligt lagrådet inte bli ett problem. Men hur tänker du att den här lagen ska implementeras bäst? Att ge rättsväsendet också rätt förutsättningar att liksom få kompetensförsörjning, utbildning, att vi har ombud som verkligen är lämpliga för att företräda barn. Så liksom det krävs ju att vi tar en lag och så måste vi placera den i ett sammanhang som gör att vi får möjligheten till att den ska... Så det är utbildning och på alla nivåer. Det är ju inte bara, för jag skulle vilja säga att jag har ju träffat så många engagerade socialarbetare, poliser, åklagare, utan det handlar ju om chefer, hur man prioriterar den här typen av brott. Så att vi inte liksom bara checkar av, nu har vi stiftat en lag, utan att vi verkligen garanterar också att vi har förutsättningar att få den att liksom gälla. Och där tror jag det handlar jättemycket om kunskap, att många förstår att barn har särskilda rättigheter och en särskilt utsatt grupp som behöver mer stöd och hjälp än vad vuxna har. Och sen så handlar det faktiskt om att pumpa in pengar i myndigheterna. Så är det, allting kostar. Vill vi ha det bra så kostar det. Och från mitt perspektiv då så tycker jag att man till exempel ger rika som bor i väldigt snygga villor att de kan få skatteavdrag för att få städning hemma hos sig, det här RUT-avdraget. Har vi råd med det? Har vi råd med att rikingar ska få städhjälp hemma? Då tycker jag att vi har råd också att ge barn och unga hjälp och stöd. Särskilt när de är i sån här utsatthet som vi pratar om just nu. Ja, och sen så handlar det också väldigt mycket, tror jag, om att informera om att den här lagen kommer till och att alla barn ska veta att det är brottslig handling så att säga de utsätts för om en närstående slår. Ja, till exempel då mamman och de bevittnar eller hör eller känner sig utsatta så att säga för att mamman är utsatt. Och att barnen ska känna till det här, att det är ett brott mot dem. Och sen också att man känner till det runt om i Sverige på alla instanser som har med barn att göra helt enkelt, att det är ett brott. Det kommer också krävas att du som barn har en så kallad närstående relation till båda parterna i grundmålet, alltså i våldshandlingen eller i sexualbrottet. Det vill säga det kan vara en förälder, det kan också vara ett syskon, det kan vara en förälders nya partner eller en förälders tidigare partner. Kanske gärna någon du har bott med, men också någon du har med något form av liksom en behovsställning till. Det kan vara liksom farmor och farfar också. Men de parterna sinsemellan behöver inte ha en närstående relation. Och det är någonting som liksom har förändrats från det ursprungliga förslaget som utredningen föreslog. En annan sån sak som har förändrats är att det liksom inte kommer behöva vara så att barnfridsbrottet har haft som syfte att skada din omsorg eller din trygghet, utan att det räcker helt enkelt med att, eller det finns liksom en lista med vilka gärningar som kommer att innefattas i barnfridsbrottet, som alltså blir olagliga att utsätta ett barn för att bevittna. Och det är i sig handlingar som med stor sannolikhet skadar barnets trygghet eller omsorg. En annan relevant sak, det här med att bevittna våld, är ju det som kommer att gälla nu. Och det kommer innefatta att se eller att höra våldet hända. Det kommer inte att innefattas att bara liksom se konsekvenserna av våldet, typ att hemmet är
skadat eller att du ser blåmärken eller sår eller skador på en av dina närstående och du förstår att det har ägt rum eller inser att det är på väg att hända och kanske lämna hemmet. Dock så behöver du inte liksom se eller höra hela gärningen hända, utan det räcker med att liksom behöva uppleva en bit av det för att det ska kunna bli brottsligt. Och sen så måste ju liksom barnfridsbrottet kommer vara så kallat avhängt. Alltså det kommer krävas att det inleds ett åtal, eller att det väcks åtal, så inleds en rättegång mot, alltså i grundmålet. Om du fick säga, om det här är liksom en möjlighet att säga någonting till alla de här barnen som växer upp med våld i hemmet i Sverige idag, vad skulle du vilja säga till dem? Du kommer fixa det här. Du kommer verkligen fixa det här. Även om det känns skit just nu och igår och antagligen imorgon också, så kommer det inte att definiera dig som person. Att det är tufft just nu, så kan det vara. Men vi ska göra allt för att du ska få det bättre. Lyfter man på locket till kompisar och vänner och samhället runt omkring, så finns det väldigt många som har varit i din situation innan och som vill hjälpa dig. Och att varje barn ska känna att när man sätter nyckeln i sin egen dörr hemma, så ska man veta att där finns det trygghet. Så säger lagstiftningen. Och den rätten är din rätt, den rätten är alla barns rätt. Och jag vet också att det kan finnas vuxna som inte riktigt förstår. Men du måste se till att prata med någon vuxen du känner tillit till. Alltså det kan vara en lärare, det kan vara vaktmästaren, det kan vara fotbollstränaren eller körledaren. Men liksom, det finns också så många vuxna som inget hellre vill än att hjälpa just dig. Ja, men jag vill ju verkligen säga att alla barn är det absolut värdefullaste vi har. Alla barn har rätt att ha en bra och trygg barndom. Och alla barn har rätt att inte bli utsatta för övergrepp eller våld eller bevittna våld hos någon närstående, utan kunna känna sig trygg. Så att man ska känna sitt eget värde, att man verkligen är det värdefullaste som finns. Alla barn är det. Och det finns vissa så här saker i den här utredningen där det kommer vara lite så här upp till de första praxisarna, alltså första prövningen av barnfridsbrottet, att liksom utreda hur det kommer att bli i praktiken. Och det kommer vi att hålla stark koll på. Men jag och vi tycker att det här är ett bra första steg. Det kommer finnas saker som vi vill jobba vidare på. Exempelvis det här med bevittna versus uppleva. Och det är alltså 2 veckor tills den här lagen kommer att behandlas av riksdagen. Vi kommer att hålla er uppdaterade såklart om hur det går, både den 23 mars men också tiden inför det. Och sen kommer den här lagen, det föreslås att den träds i kraft den 1 juli 2021. Och den 23 mars är ju om 2 veckor, en tisdag. Och det betyder ju också att det är samma dag som den här vloggen kommer att komma ut nästa gång. Men du kan också följa omröstningen på riksdagens hemsida. Och har du några som helst frågor så kan du kommentera den här videon nedan. Men du kan också skriva till oss på Insta, ett DM exempelvis. Eller mejla till oss. Du hittar våra kontaktuppgifter på hemsidan. Och vi svarar jättegärna på alla frågor om dina rättigheter, om det här lagförslaget, barnfrid i allmänhet, våld i hemmet och hur du som barn påverkas av det.